en supergod macka till mig. Det här är min favorit. Vad heter den? Fitnessbaguette. Den är jättegod. Den med brigott. Sån här ny ugnsgrillad kyckling. Och den här. Så himla gott. Och lite chips från igår. Mums. Men det är inte så bra för dig. Jag vet att du får smaka, men det är för mycket salt. Lite. Men det är allt. Nej. God morgon från mig. Min kamera håller på där. Jag har inte laddat batteriet. Gud, vad bra, Karo. Och jag ska iväg och jobba i 3 timmar. Så jag är lite stressad. Som vanligt. Det var väl ingen ovanligt att jag sådär. Men nu ska jag ta fram sminket och sätta mig vid fönstret och sminka mig. Och inte stressa. Det här är ett sånt tips. Istället för att ha en sminkväska så har man en låda som man tar fram. Och så kan man liksom sätta sig i köket om man vill ha naturligt ljus. Och så hämtar man sin spegel. Så min kamera och min telefon är... Det blåser lite idag. Och nu är jag på mitt jobbet. Så vi hörs efter jobbet. Jag är hemma från jobbet. Ska byta om nu. För att jag och Alex ska ut och träna. Alex tränar inför Göteborgsvarvet. Och jag ska inte vara med då, för jag kommer ju vara ganska gravid då. Så att det är Alex själv som ska springa det här i år. Jag är lite avundsjuk faktiskt, men samtidigt så, nej. Men han ska springa en mil idag och jag ska cykla efter. Och peppa honom. Men det är jobbigt att cykla en mil också. Så jag ska byta om till träningskläder nu. Och så kör vi. Alltså igår var det fredag och vi käkade ju fryspizza. Och den är ju så god. Det är den från Ica. Så vi ska förmodligen äta den ikväll igen. Men det är bra. Det är viktigt. För ögonen. Men det är mycket skönt. Det blåser ju mycket också. Det kommer säkert få massa sand i dina ögon annars. Men du är ju väldigt snabb. Det var länge sedan jag ens hade på mig. Eller när jag har gått runt strömmen. Det var det. Jag skulle inte förstå när jag filmar nästa gång. Då är du ute och springer. Och sen kommer du vara klar. Då är det klipper. Då kan du bara lägga dig på golvet som Sammy där borta. Och äta biochips. Och äta biochips om vi ska gå på bio ikväll, ja. Träningen är avklarad och nu har vi beställt hämtmat. För sen ska vi på bio. Jag kör alltid kycklingkebab med currysås och sallad. Och lite pommes. Och du kör alltid utan grönsaker och vitlökssås. Vi käkade maten, la oss på soffan och nu ska vi klä på oss för att gå till bion. Alex har med sig en liten cola och jag tar vatten för att jag mår inte så bra efter maten. Men det blir bra. Det här är lite roligt med kläderna nu. Den här tröjan brukar vara jättestor, men den går inte hela vägen ner, utan den åker upp när jag går. Det betyder ju att magen växer. Vilket är bra. Det är ju bra. Det ska man göra. Men jag återkommer nog när vi är hemma. Jag kanske filmar lite med telefonen när vi är där borta. Men annars ses vi senare. Jag känner bara att det inte är så lätt att vara gravid och vlogga just nu. Vi var på bion, jag var astrött. Skulle gå och köpa en McFlurry. Glassmaskinen var så klart trasig. Så det blev ingen jävla McFlurry. Men sen mår jag ändå dåligt efter middagen som vi käkade. Så att jag hade nog ändå inte kunnat äta en McFlurry. Och nu är jag hemma. Och nu är jag så jävla trött. Så jag ska tvätta bort sminket. Hej. Tvätta bort sminket. Och gå och lägga mig. Och filmen. Den var skitdålig. Fail. Men jag hoppas att vi kommer ha en mycket bättre dag imorgon. För imorgon ska vi faktiskt åka och kolla på vagn. Nu ska sminket bort. Och den här. Alex. Skulle du kunna lösa lite isvatten till mig så är du jättegullig. Men vissa dagar blir jag bara så himla mätt efteråt och jag äter. Dock så åt jag inte ens så himla mycket. Det var inte överdrivet mycket mat.
Men då blir det som att hela magen bara blir helt mätt. Och så vill jag inte äta på typ en dag. Jag typ inte äter någonting på dagen heller. Det blev ingen lunch och så blev det middag direkt. Och jag tror inte magen klarar. Jag behöver flera små måltider för att funka bra. Nu är det jag som ska dejta min gudde. God morgon, vi är i Linköping. För idag ska vi kolla på barnvagnar. Och vi vet redan vilken vi ska ha. Och vi tänker väl att om allt känns bra, om det är någon bra säljare där inne, då kanske vi beställer vagnar redan idag. Men vi får se. Vi ska känna lite på tygerna. Och se vilken vi verkligen vill ha. Vi ska ha en Cybex Priam. Men vi ska kolla på den nya, för det har kommit med 2022. Mm. Den är lite högre. Den fanns inte förra året, eller förra gången vi kollade. Så den ska vi kolla på idag, om den finns här inne. Jag hoppas att de har fått den. I min hand håller jag i kvittot. För vi har beställt vagnen. Applåder till oss. Det var väldigt svårt att välja färger, men till slut så blev det rätt färg. Jag kan förklara mer sen. Nu kör vi en sväng till IKEA för att kika på lite saker som vi behöver. Var tog mamma och Alex vägen? Hon försvann. Nu har vi varit inne på Jysk och hittat de svarta stolarna som vi skulle ha. De var på kampanj. De kostade egentligen 650 eller 700 och nu kostar de 300 kronor. Så vi har köpt 7 stycken för det var det de hade kvar och ska nu hämta ut dem. Så hoppas att de får plats i bilen. Vi vet inte om de kommer vara monterade eller om de inte är monterade. Men jag tror vi har ganska stor bil så att de borde ha plats. Åh nej, det var lite stort. Det löser väl vi va? Jag klarar det själv. Det var ju inga problem alls. Och vi ser till och med ut. Toppen. Har jag ens haft rätt inställning? Nej, jag har inte haft rätt inställning på hela vloggen. Åh, herregud. Ja, men då får jag be om ursäkt om det har varit dåligt ljud i den här videon då. För jag har haft fel inställning. Bra, Karo. Vloggar nummer 1. Alltså, vi har haft en så lång dag. Alltså, vi har ju ställt fram klockan också. Så att klockan är ju senare än vad det är. Så vi gick upp tidigare, eller man ska säga. Så vi har hunnit beställa vagn, vi har hunnit beställa ett babyskydd. Och man fick faktiskt med en liten åkpåse när man beställde babyskyddet. Så det var ju toppenbra. Mm. Så där tjänar vi ju lite på. Och det var ju inte dyrare i butik än online heller, vagnen. Det var 300 kronor typ eller någonting. Ja. Ja. Så där kändes ju ändå nice. Men vi fick med en åkpåse. Ja, det var det jag menade. Vi fick med 1000 kronor. En åkpåse. Och sen så monterar ju de vagnen åt den. Om man vill. När man hämtar den. Och sen är det ju lättare att typ reklamera och sånt, tänker jag, i butik. Så det blir asbra. Men efter det så har vi också gått runt i butiker. Jag har bytt en tröja, vi har kollat på bebiskläder. Vi har inte köpt någonting utan vi har bara tittat. Vi tänker att vi väntar lite med det så att vi liksom vet vad utbudet är. Och så kan vi ju köpa sen när vi verkligen vet vad vi vill ha. Mm. Så vi inte köper något massa onödigt. Men det kommer ju säkert bli ändå. Men ja. Och sen har vi varit och handlat nu. Nej, vi var och köpte stolarna och nu har vi varit och handlat. Och jag är helt slut. Jag började nästan gråta inne på ICA Maxi och sånt där, men jag var så trött. Det kom tårar i ögonen. Nu ska vi hem. Och utmaningen är att bära upp alla de här stolarna. Så, här är stolen. Vi börjar med att ta upp en. För man vet ju aldrig med de här små odjuren om de förstör stolarna. Så att vi offrar en och ser hur det går. Alltså det är ju väldigt bra material för katthår. Men de kan ju också bli förstörda om de skulle klösa på dem. Så därför måste vi testa först om de sköter sig. Kommer du sköta dig i natt? Jag är tveksam. Men ja. Nu står jag här och gör kvällens köttfärssås. Så att det blir lite matlådor till veckan. Alex behöver matlådor. Jag behöver kanske någon också. Så att det blir bra. Och så har vi köpt färsk basil. Alltså det här gör ju hela maten. Så den här får du gärna hacka, Alex. Om du orkar. Äntligen klart. Och självklart när maten är klar så är jag typ inte sugen längre. Köttfärssås känns bara... Oh. Men jag tog lite köttfärssås i alla fall. Och pasta. Nu ska jag lägga på lite mer basilika.
och parmesan. Så, nu ser det bättre ut med lite parmesan på. Och din mat. God natt. Nu kör vi veckans graviduppdatering. Vecka 22 redan. Gravid vecka 21 är det alltså. Och vi börjar läsa om bebis. Och den här gången så läste jag från 1177. För egentligen borde ju den vara den källan som stämmer bäst. Så det kör 1177. På 1177 så står det att fostret har blivit ungefär 26 cm långt och väger runt 400 gram. Och det kan höra och reagera på både ljud och ljus. Alla organ är bildade, men det kommer ju ta några veckor innan de har mognat och börjar fungera. Många gravida upplever att en behaglig tid börjar. Humöret brukar vara mer stabilt, gravidmagen syns ofta väl, men är inte allt för stor och tung. Viktuppgången är olika för olika personer. Jag som vet hur en prematur bebis ser ut, som är så här liten, vet ju att de, alltså det är ju liksom en riktig bebis där inne nu som rör sig och som liksom, den kan allting och den ser ju ut precis som en, alltså så de ser ut när de föds liksom. Bara att den är väldigt liten. Men alltså 27 cm, en linjal är ändå väldigt långt tycker jag. För när jag höll i Liam exempelvis, han var ju 29 cm lång. Och han var ju jättestor. Alltså det är ju liksom ändå, det behöver ju ha två händer för att hålla dem. Så att, alltså förstå att det ligger liksom en sån bebis här inne nu igen. Alltså det är, jag trodde jag skulle kunna förstå det bättre eftersom jag har upplevt det jag upplevt. Men ändå kan jag typ inte göra det. Alltså är det verkligen en bebis där inne? Men det är ju en bebis där inne. Ja, knasigt, knasigt, knasigt. Tumör kan jag väl ändå säga att det är väl ganska mer stabilt, men det tror jag mest har med att göra att vårt rutinultraljud gick så bra. Och hur jag mår, alltså jag är fortfarande lite trött, men jag kanske inte är så där extremt trött som jag var i och för sig. Ibland, i början där så behövde jag ju kanske ta en nap på dagen och så där, men det behöver jag absolut inte göra nu. Så att det har väl egentligen blivit bättre. Som är frisk och mår bra. Alltså jag pratade ju inte jättemycket om rutinultraljudet när vi var efter. Så jag tänker att jag kanske kan prata lite mer om det den här gången. Jag berättade ju att det var en läkare som tittade och att det var en student och att bebisen liksom blev genomkollad extra mycket. Och det kändes ju superbra. Efteråt så var det ju som en sten, alltså det bara släppte och jag kunde liksom äntligen bara andas lite. Så det är en känsla från mig som har försvunnit. Sen är det självklart fortfarande jobbigt och svårt att se att det verkligen ska komma ett barn. Men ja, jag tror att det kanske är så lite för alla. Men sen kanske det är extra tungt för oss liksom. För att det är svårt att liksom tro på att det verkligen kommer ske. Men efter att jul gick bra så har jag ju inte, jag har inte gråtit lika mycket och jag har inte varit lika nere. Men det är självklart, alltså jag kan inte förvänta mig att det här bara ska vända på en natt. Alltså bara för att de säger att den är frisk så bara, åh nu ska jag vara jätteglad och jag kommer aldrig mer gråta och jag kommer aldrig mer vara orolig. Så är det ju absolut inte. Det är väl klart att jag kommer fortsätta och jag måste nog tillåta mig själv att få ha det så om det är så. Jag kan liksom inte bara ljuga för mig själv och bara, åh nu ska du må bra. För ibland kanske det känns som att alla andra tror att man måste må bra då. Men jag vet ju ärligt talat inte om jag kommer fatta eller kanske bli så här jättelycklig förrän jag får hålla min bebis. Alltså efter förlossningen, då kanske jag liksom förstår och är jätteglad. Men jag vet inte, jag bara babblar på nu om vad jag tänker. Men jag kan i alla fall säga att jag är mer lättad och jag vågar prata om det mer. Jag vågar liksom kanske köpa lite saker och sådär. Och som ni såg, så beställde vi våra vagn nu och det blev en Cybex Pream 2022. Vi hade ju kollat på första graviditeten på Cybex Pream 2021 då. Men då tänkte inte vi på att den var ganska låg. Men den här vagnen som är från 2022 så har de faktiskt höjt den. Så den här är liksom högre så barnet kommer högre upp. Och det är ju bättre för Alex som är ganska lång så att han liksom, det blir mer ergonomiskt och lyfta ner och lyfta upp bebisen. Och jag känner att det är skönt att den är lite högre upp. Jag tycker det är lättare och man kan se den och man når enklare och sådär. Så att vi unnade oss den här vagnen med ett babyskydd som heter iCloud Z. Är det något? Det är ett sånt här babyskydd som du kan fälla ut
om de exempelvis somnar i babyskyddet så kan du lyfta ur babyskyddet och sen typ dra ut det lite, om jag fattar det rätt. Och så kan de fortsätta sova i den här utan att det ska vara dåligt eller vad det nu är. Jag är inte jättepåläst. Alex fick faktiskt ta ansvaret för vagnen, för han tycker teknik och allt sånt är så himla roligt. Så jag lät honom faktiskt kolla upp sånt. Så att jag bara, okej, det blir jättebra. Jag var med och valde färg idag. Och vagnen så har vi ju då, det är ju liggdel och en sittdel. Och liggdelen kommer vara i grå, i Soho Grey. Och själva sittdelen kommer sen vara i svart. Mycket beror på materialen som Cybex-vagnen har, som jag fastnade för. Det är för att den har som ett glansigt tyg som är lätt att torka av. Och det fastnar inte katthår i det här tyget. Så därför låg liksom den här på topp 1 hela tiden, den här vagnen. Det enda med 2021 och 2022 är att de har bytt typ mönster och lite material på vagnarna. Så egentligen skulle jag vilja ha haft 2021-tyget och själva utseendet på 2022-vagnen. Men det gick ju såklart inte. Så jag hoppas verkligen nu. Jag tyckte att det kändes exakt likadant. Men jag är lite så här. Det är inte exakt. Men jag hoppas att det här blir bra. För nu har vi lagt ut. Alltså allt kostade 22 000 kronor. Och första graviditeten så var vi så här, nej, det här har vi inte råd med. Vi kan inte lägga 22 000 kronor på en vagn inte. Men när han dog så kände vi bara, jo, alltså om vi blir gravida igen och om vi får åka och köpa en vagn, då fan ska vi ha den här jävla Cybex Prime och vi ska unna oss den. Så det har liksom varit självklart för oss. Sen kanske vi får snåla in på lite andra grejer, men hellre att jag har en väldigt bra vagn, för den kommer jag använda varje dag och i många år. Så att den får gärna kosta lite. Och så tänker jag att den har säkert ett bra andrahandsvärde om man sen vill sälja den. Ja, men vi är supernöjda i alla fall att vi tog det här steget. Det finns många som kanske inte skulle våga köpa vagn. Alltså efter att ha gått igenom det som vi har gått igenom. Det kanske tar ett tag för dem att våga köpa den. Men det är helt upp till varje person. Nu var jag i vecka 21 när jag köpte min vagn. Vi beställde en ny butik som jag förklarade. Och i butik så har de ju exempelvis förlossningsgaranti. Eller vet du, händer det någonting så är det bara att avboka vagnen. Och du får välja själv när du ska hämta vagnen. Att ja, jag är väldigt nöjd att vi tog det här beslutet. Och oftast när det är sådana beslut så, oavsett när du gör det, så kommer det vara lika jobbigt. Så jag känner bara att det är lika bra att göra det. Och det är klart att det inte bara var roligt att köpa en vagn. Det är klart att det är lite ångestladdat och man tänker ju på förra graviditeten. Men samtidigt, det här barnet, jag måste tro på det här barnet också, känner jag. Och inte att döma någon alltså. Jag menar inget så. Alltså om du sitter och har helt andra känslor om hur du vill göra, så är det helt rätt efter dig. Man ska lyssna bara på dig själv. Men jag känner att jag vill tro på den här och jag vill tro på att vagnen kommer behövas i många, många år. Vad mer ska jag prata om? Graviditeten kanske. Kanske inte bara om den här vagnen. Jag kan prata om hur mår jag. Nästa år var i vecka 22. Eller vad händer i kroppen? Jag har nog börjat gå upp i vikt, tror jag. Hur mycket spelar ingen roll. Jag går upp så mycket som jag behöver. Jag börjar känna att magen har kommit fram och att den är lite i vägen kanske när jag tränar. Jag känner liksom att när jag ska resa mig upp så vågar jag inte riktigt resa mig som vanligt. Utan jag lägger mig gärna på sidan och reser mig upp. Och när jag kör vissa övningar på gymmet så har jag redan börjat att göra om dem. Jag vet inte, jag känner att det är något där. Speciellt när jag gör typ så här höftlyft. Då kan jag känna att det ligger liksom någonting där. Det är lite obehagligt faktiskt. Och tänk sen när den väger typ 3 kilo. Det kommer ju kännas obehagligt. Lite frukost, lunch, middag, mellis. Men nu har jag börjat bli så här frukost, mellis, lunch, mellis, middag, mellis. Det har kommit mer mellis. Eller att jag blir mer sugen på mat emellan maten. Så liksom planera in lite så att jag har en bra timmar emellan, så att jag håller mitt humör. Jag vet inte, det känns som att jag börjar komma in i en bra fas i graviditeten nu. Men jag har lite panik också. Alltså nu,
är det bara 18 veckor kvar. Och det är så mycket jag vill fixa här hemma. Hur ska jag hinna med allt? Och jag nämnde ju för att jag skulle prata om fotografering också. Gud vad jag pratar. Herregud. Jag skulle prata om fotografering. Det är så här. Vi har fått ett lånelöfte, jag och Alex. Vi kommer att flytta. Men jag vill inte flytta förrän kanske om typ ett år. Men vi tänker att vi ska fota våran lägenhet innan bebis kommer. Och innan vi drar in massa bebisgrejer här. Så att vi håller på och liksom tömmer och fixar och städar lägenheten. För att fota och så styla. Sen kan vi börja med bebisgrejerna. Men det stressar mig lite för jag vill typ börja nu. Jag vill liksom börja planera och så här, var ska det här vara? Var ska det här vara? Vad behöver vi? Vad behöver vi köpa? Hur mycket pengar? Allting. Sånt vill jag. Jag vill börja boa. Det har jag velat göra sedan jag var i vecka 4. Men jag har inte tillåtit mig själv. Och nu så kom det här också. Så nu får vi vänta tills jag är typ i vecka. Ja, först fotograferingen. Och så är det påsk. Nej, först är det påsk. Nej, det är fotografering. Sen är det påsk. Sen är vi hemma. Sen ska vi åka iväg. Och sen är vi hemma. Så i maj kan jag typ börja med att fixa och dona här hemma. Och det är skitlångt kvar. Och då kommer jag bara ha några veckor kvar. Ska jag hinna med allt? Jag tänker att ni får följa med på allt sånt. Och ja, vi ska iväg. Men jag berättar inte vart. Det får ni se. Det är något vi tog beslut att vi skulle göra. Och som vi inte har gjort på många år. Jag är skitnervös. Men det kommer att bli jättebra. Det här var nog allt jag tänkte säga i den här graviduppdateringen idag. För vecka 22. Nu tänkte jag visa min mage. Min lille mage, eller alltså jag tycker inte den är så liten längre. Den börjar verkligen att komma fram. Eller vad säger vi? Den har blivit ganska stor i alla fall. Det känns som efter rutiner och trevligt att den bara liksom puff. Ja, här från sidan. Framifrån och andra sidan. Så det var det. Vi ses i nästa vlogg nästa vecka. Kommentera gärna, gilla gärna och prenumerera gärna om ni tycker att det är roligt att följa den här kanalen. Och kommentera gärna om ni har förslag på typ någon annan video än bara vlogg. Hej då!